Här går han. Martin. Amerikansk mark. Va? Amerikansk mark. Amerikansk mark. Det är Amerikat. Amerikat. Det är som Fibel i Bilde Västern här. Så har ingenting att säga? Jo. Nej. Nej. Låter våra leenden tala för sig själva. Jag filmar lite om du vill hålla den. Filma dig lite. Vill du vara med? Vill du inte vara med? Men det är jag som kameramannen just nu. Men kan ni vänta till jag med oss? Du måste filma så nära.